en randvägg. Stort behov av att bli bemålad. Nytt nymålad. Flödiga rörelser. Lugn och skön och långt borta. Tillsammans aspekt på det hela. Otroligt fascinerande att så många människor, hundratals, la ner sin energi på att skriva om det här verket och skriva om sina känslor kring verket. Det var egentligen det jag ville uppnå i och med att jag använde den röda färgen. Frågeställningar som är komplicerade och som påverkar mig i dagliga tänkande. Mina tankar kring den här målningen är så otroligt fragmentariska och blir egentligen bara konkreta när jag arbetar. Längst upp på väggen. Destruktiv akt. Egentligen det är mitt språk just att måla. Ta det ifrån gatan och liksom upp. Röd färg är här.